Äntligen är vi tillbaka. Vi har haft ett par veckor break. Jag vet att det är massor som har tjatat, ringt och undrar var vi tagit vägen. Men vi har hållit på att ladda om. Vi har förändringar. Positiva förändringar. Men vi förändrar inte att jag, Lennart Dahlgren, snackar. Och jag, Bruno Arvidsson. Och idag kommer vi få se Paul Arndorff och Paul Roma i en tag team fight. Vi ska få se The Boss, för det är The Boss Man. Andersson, en riktig ross. Och Johnny B. Bad. Den välbrottande The Dragon, Ricky Steamboat. Och som main event har vi en tag team match mellan Dustin Rhodes och Brian Pillman emot Lord Steven Regal och Steve Austin. Ja, och nu till förändringarna, Bruno. Det här har vi fightat för länge. Ja, det här har vi väntat på väldigt länge och nu har det äntligen, Peter. Det här är positivt och överraskningen är välkommen här, Frank Andersson. Tack så mycket. Jag vet inte hur mycket du känner till det där, men vi fightar länge för att få med dig. Ja, jag har fightats länge själv då för att försöka komma med. Ja. Det har ju varit ja, både ge och ta här då, men jag är glad för den här slutfasen att det blev som jag... Nu är allt klart med kontrakt. Nu är allt klart. Och en sak, jag vill bara lugna tittarna som tänker, nu byter vi från WWF till WCW för att få Frank. Men resten då? Får de dålig brottning i övrigt? Får de sämre då? Nej, det får de definitivt inte. Det finns många bra talanger här och många bra rutinerade brottare. Och även många som har varit med i WWF. Ja, vi har ju en kretsgång däremellan där de bästa gubbarna cirkulerar emellan. Ja, det är pengar som avgör och lite annat också. Men just nu så har vi ett bra gäng och det är ju fler bra på väg in ifrån WWF också. Hörde du, det ska jag säga också nu när du nämner att det är fler bra på väg in. De har ju Ric Flair som jag har sett förut som är en av de mest proffsiga. Men Eric Bishop skulle ha varit med här, vicepresidenten. Men han var tvungen att åka till Amerika av en speciell orsak. Ja, de håller på att förhandla med Hulk Hogan just nu och det är väldigt, väldigt nära. Så det, jag tror att det går bra. Och får vi in Hulk så är det en jäkla fördel. Och även Mr. Perfect på väg. Perfect, vad jag förstått, brottas ingen mer för WWF men ligger på is för de har rättigheter på honom ett tag till. Ja, jag tror upp till ett halvår kanske. Vi ska släppa in Bruno också. Han vill snacka lite om dagens matcher. För när det gäller fakta och så här, då har vi ju Bruno här. Och jag kör ju mig lite mer på det här attackjaglet. Bruno? Ja, jag är mest intresserad om Frank har mött något av de här killarna vi ska få se idag. Ja, jag har mött Paul Arndorff då. Det gjorde jag i Tyskland. Men jag vet inte om det var tv-match då. Den där matchen vann jag. Men han är en duktig brottare. Han har hållit på väldigt länge, den här killen i alla fall. Ja, han har varit med i WWF också. Ja. Han var tag team champion med Hulk Hogan. Men det är snart så att du, i början blir det ju lite de känner sig för, men sen kommer de bättre gubbarna ramla in efter ett tag. Ja, nu i början så... Om du vinner alltså. Ja, det får vi se, men så långt har det gått ganska bra. Och några favoritmotståndare du skulle vilja möta? Ja, det är jag ju länge velat möta Mr. Perfect då, och Ric Flair. Men Flair tror jag är... Innan året är slut tror jag nog att du kan få en chans där. Nu ska vi gå över till Bruno och säga att Perfect och Flair har vi pushat mycket för. Och det är två av de absolut bästa. Ja, det är två av våra favoriter. Absoluta och sen favoriter. Sen har vi ju suttit här och snackat om att Frank har sån bra brottning. Så att för att vi ska få se riktigt bra brottning från honom så skulle vår drömmotståndare vara Frank mot Perfect. Ja, gärna det. Annars så det blir ju bäddingar du får möta. Din profil det är en good guy. Och de baserar mycket på dina amatörkarriär att du ska... Ja, jag har ju min stil och det kommer nog folk att se att den är lite annorlunda än mot vad de andras. Men jag försöker ju samtidigt... Det är gimmick, men det är mera brottning, mycket kraftfull brottning. Ja, det är lite annorlunda för dem och det är lite exotiskt i amerikanernas ögon. Men de gillar det, det verkar så i alla fall. Vi kan slå fast direkt att WCW har väl något mindre gimmick och något mera brottning. Ja, den är lite mer fysisk och mer tekniskt upplagd, så att lite snabbare och det passar mig bättre. Och än en gång, tittaren behöver inte alls vara orolig för brottningsmässigt, det har jag sett förut, får de minst lika bra brottning. Ja, definitivt. Dagens, vi ska få se två fighter med dig, Frankan. Och första matchen? Ja, det är mot en kille som heter Ron Oaks då, som kommer från Seattle, men han har jobbat i England i 3-4 år och han har en 6 år på nacken. Rätt korta fighter i början. Ja, han är inte så tokig men han passar mig ganska bra. Mm. Och var är vi någonstans? Det här var någonstans i Florida. Det här är MGM Studios i Florida, ja. Orlando. Och, jag bara slänger lite bra. Det är många som frågar mig, vet du,
Vilket namn du går under nu i WCW? Ja, det blir Frank Andersson bara. Det blir Frank Andersson, ja. Jag vill hålla mig så clean som möjligt. Ja, det är bra. Och det, är det kan vi se om de lyckas med. Det har ingen lyckats med hittills. Men nu är vi här och vi är här med Frank och vi är här med de bästa gubbarna. Och vi dundrar över och får se Franks första fight. Och det kommer en fight till idag. Men nu mot Ron Oaks. Över till det. It is set for one fall. Introducing first, soon to be making his way toward the ring, former Olympic gold medalist representing Sweden, Frank Andersson. Ja, det är spännande grejer på gång. Tyvärr så presenterar de lite fel. De säger att Frank är olympisk guldmedaljör. Han är trefaldig världsmästare, femfaldig Europamästare plus juniorvärldsmästare. Bruno, det här har vi väntat på länge. Det här har vi väntat på länge, ja. Väldigt länge. Det är väl 2 år eller någonting sen vi började diskutera det här, om vi skulle få se Frank eller inte. Och vi har ju varit övertygade om att Frank med sin enorma skicklighet från amatörtiden kommer kunna vara fantastisk i ringen. Han möter alltså Ron Oaks här. Det är första matchen vi får se. Ska se om han börjar känna sig för lite. Oaks är ändå rätt välbyggd ut. Ingen total... Nej, det är ingen hösäck de har släppt in. Det brukar vara en del sådana här diarrégubbar de släpar in ibland. Frank kan känna sig för. Ja, det ser ut lite var lite amatörbrottning från hans sida här. Jo, men vänta, jag känner till den där liran. Så får han tag i ett nagelband och så rullar han upp den och langar upp den i publiken. Vilket jag råkar ut för några gånger när vi brottas. Under. Fristilsgrepp där. Oaks kastar sig mot repen, Bruno. Då måste han... Då måste ju Frank släppa där. Ja. Liten lurig grej i början. Jag tror det är lite avvaktande här, men det tror jag det är rätt grej. Ja, ja, det är de här första kören. Nu åkte han på en låsning där. Ner på knä, men han måste känna sig för. Han jobbar efter hans ben igen. Där rullar han runt och löser och kopplar honom istället. Och i smärta. Jag hoppas på att få se Franks härliga höga grepp. Och strävar. Där ja, runt. Oj, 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 oj. Mycket snyggast. Vad kallar vi det där? Där har vi Oaks ben på repsats. Jaha, och släpp då måste han släppa. Vilken höjd, Bruno. Ja, det var ju en suplex. Jag skulle säga att det var en belly-to-belly suplex. Ja, det är som Yokozuna brukar göra. Men fast då, den här var över huvudet istället. Precis, och det var en av Franks grejer när han var törbrottare. Han hade mycket, mycket höga kast och fick extra poäng för det. Här däremot går han åker på en annan underarm. Det är de här orutinerade grejerna, bara han ska inte in i närkamp. Där plockar han upp den här gubben. Åh, bakåt, smack! Perfekt, han drivlar bort det lite i början, men sen plockar han upp han ändå på rutin. En back suplex var frågan om det. En belly to back suplex. Jag tror att Oaks, det är inte så mycket syre kvar i honom. Åh, bakåt, pang! Mycket snyggt. Och så upp i en brygga, det får vi inte se i wrestling normalt. Var han färdig? Nej. Frank gick upp i en brygga där och det är de risiga på. Oj, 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 nya grepp hela tiden. Ja, det här påminner om Perfect Flexen. Ja, Perfect Flex. Mr. Perfect Flex. Vilken fyrverkeri. Vad säger vi, Bruno? Ja, imponerande. Mycket, mycket bra. Härligt. Vilken fyrverkeri. Honom kan han nog köra långt med. Och vi får bara gardera oss för han. Det är väl ingen som vill möta honom efter ett tag. Frank här, nu går han in där. Där har han fått lite spö i början. Lugga honom. Här är en belly to back suplex. Tjusigt. Det är avslutningen vi får se här. Kolla in höjden, sträcker på vristerna och sen ner i en brygga. Det är perfekt plexvarianten. Perfekt början för Frank Andersson när han demolerar Ron Oaks i ett fyrverkeri av kast. Frank Frankenstein Andersson har gjort sin debut på trean. Och vilken debut, Bruno? Ja, det är mycket imponerande, mycket höga kast och sånt. Eller vad säger du själv, Frank? Är du nöjd? Ja, det är min första tv-match då, det får jag väl lov att vara, men kanske inte helt hundra ändå, men jag hoppas det blir bättre. Jag saknar dropkicks, men det kanske inte var tid för det ännu, eller? Nej, grejen är att han höll sig inte på benen så länge, och det var inte med för det. Så. Nej, men annars, det ska vi säga till tittarna, dropkicks, du kan till och med göra den här Frankensteinen. Ja, ja. Oh, ja. Frankenstein. Ja, Frankenstein, men det kommer alla de här grejerna. Ja, det kommer. Okej, vi ska slänga oss över till arenan, och vi har Paul Orndorff och Paul Roma i en tag team fight. Okej, tag team och det är Paul Orndorff, Paul Roma sa vi, och det är Ken Kendall, Vern Henderson, Bruno, vad säger vi om de här gubbarna? Ja, Ken Kendall och Vern Henderson, det vet jag inte så mycket om. Det kanske Frank vet förresten. Ja, jag tror inte att de har så mycket att säga till om i den här matchen, för det här kommer två verkligen rutinerade grabbar som har varit med i många år och
Det är två riktiga bra bad guys. Det där är den här i röda är alltså Roma. Det är Paul Roma, ja. Han var inne och boxade sig ett tag förresten. Ja, och sen... Men sen var han ganska stor stjärna i WWF då. Ja, innan ja. Han var ju där för några år sedan. Sen försökte han sig på en boxningskarriär som inte gick något vidare. Han fick stryk några matcher och nu har han kommit tillbaka till WCW då. Det jag förstår jag, han hade en jävla stor sjuk. Den måste man ju picka direkt. Hörru du, är Bruno rankningar här på Orndorff och Roma? Ja, Orndorff är en av de högre rankade i WCW här. På en sån här lista om most hated så är han den femte mest hatade på tillfället. Och det är positivt när han är bad guy. Ja, en annan positiv grej för oss, det är ju faktiskt det att Frank, du hade mött Paul Orndorff, den här högt rankade killen, nyligen i Tyskland. Ja, jag mötte honom och det blev en match som tog 13 minuter då innan jag lyckades vinna på fall. Du vann alltså mot Orndorff? Ja. Vilket grepp avslutar du med då? Ja, det blev ett krysstag då. Bakåt alltså? Ja, suplex som vi kallar det på det här språket. Var det en huvudmatch på den galan? Nej, det var ingen huvudmatch, men det var efter... Men det var en stor match kan vi säga. Ja, dag. Det var det. Vi har publiken skriker ju Paula här också. Ja, det är för att han är bad guy då. De kallar han då för tjejnamn. Och det gör att han blir mindre glad åt det. Och vi har hört sånt där förut när de försöker reta upp brottarna då, speciellt bad guys. De försöker kalla dem för lite förlöjliga namn. Vad säger vi om Roma, Frank, här? Specialgrepp? Speciell brottning? Ja, han är, jag tycker att han är brottningsförstörare egentligen. Men han är duktig på att stoppa folk, han är duktig på att vara bad och han är duktig på att slå. Han kan göra det mesta då, men de är inte intresserade av att brottas någon av dem. De vill bara... Men han är bra på att agera i ringen annars. Ja, oja. Ser faktiskt välbyggd ut, bra armar har han. Ja, de är vältränade bägge två då. Och då är Orndorff inne. Orndorff är ju bra gammal också, ska vi tillägga. Hållt på länge i det. Men du ser trimmad ut, Frank Orndorff. Ja, oja, han är träningsnarkoman. Och väger? Han väger en 112-115. Var du skakad i den fighten kan man säga någon gång, eller hade du koll på det hela tiden? Koll vid den sätt jag hade, för att du vet aldrig vad du har en sån som Orndorff då. Men efter en match nu så vet jag ju mer än vad jag visste innan. Hörru du, Orndorff, det måste väl vara en av de mest rutinerade killar du har mött? Ja, det är det ju. Han var ju tag team champion i WWF då med Hulk Hogan bland annat. Ja. Och var ju upprankad bland de tre bästa där. Men då måste han vara en good guy när han var tag team champion. Ja, han var good guy då. Men sen blev han bad guy. Han var även... Han höll även på då med Andrew the Giant. Jaha. Hade fighter med honom. Alltså mycket rutinerad kille som Frank faktiskt slog för någon vecka sedan i Tyskland. Roma såg han göra en mycket bra dropkick där. Han hade bra spänn. Och så ser vi en pile drive på väg här från Paul Orndorff. Oj, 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 oj. Det där är en släckning direkt. Orndorff är en pile driver. Nej, har du hamnat en sån någon gång, Frank? Nej, det har varit min stora lycka. Jag hoppas att jag slipper det. Utför du någon piledriver någon gång? Har du gjort det? Nej, det har jag inte gjort. Jag vill inte göra saker jag inte har full kontroll på. Nej, det kan vara lite olyckligt. Men Paul Orndorff och Paul Roma har vunnit. Och det var, avslutningen var en piledriver från Orndorff. Dropkicken från Roma. Kanon dropkick. Mycket bra, bra höjd. Ser han sparkar ner honom här. Det är en fel timing. Jag lovar det. Det är en jätteträff. Alltså, det blev en jätteträff det där. Okej, bra fight. Och Orndorff Roma har vunnit. En gammal bekant till oss på gång. The Big Boss Man som här i WCW heter The Boss och möter Fidel Sierra. Bruno, kör han samma style här annars? Ja, det är precis samma style. Du ser han har sin batong där. Och anledningen till att han inte heter Big Bossman längre är väl antagligen att WWF äger det namnet. Och gubben han möter, känner du till något om honom? Ja, Fidel Sierra, honom har vi sett i WWF förut som en loser. Jaha, jag kommer inte ihåg alla gubbarna. Det är tur att Bruno med. Frankan, vad säger du? Är det någon du har mött av de här gubbarna? Nej, det har jag inte gjort än. Men Bossman är ju... duktig, det vet vi sen förut, sen WWF-tiden. Och jag vet inte vad han väger nu, förut låg han på 150 pannor. Ja, han ligger väl på lite 320 pund. Det är väl fortfarande samma vikt. Ja, 145 pannor. Bruno, snackar inte du om att Bossman har varit uppe i 180? Eller? Ja, Bossman har varit uppe i 180, ja. Men det är några år sedan i WWF. Han var en riktig fett sektor. Här går ju Sierra på stenhårt då.
Men Frank, Bosman är en god guy. Bosman har sina uppercuts. Ja, han är en god guy. Ja. Det kanske vi inte sa förut, men det tror jag alla fattar att Paul Orndorff och Paul Roma, det var bad guys. Vad gjorde han för variant där då? Gled ut själv ur ringen. Ja. Frank, du som känner till det här, pushas Bosman hårt? Är det en av de högre gubbarna? Ja, det blir han ju sannolikt inom väldigt kort tid då. Han har nyss kommit in då och börjat få en riktigt bra push. Jaha, jag trodde han har varit inne länge, men han har nyss kommit in, men då har han haft ett uppehåll då? Eller var det något annat förbund, för han har inte varit i WWF på länge? Han har jobbat som independent lite grann då. Och det kan alltså köra, då tillhör inte något förbund alltså? Ja, nu tror jag det är klart här. Redan? Ja, han körde sin Bossman Slam. Oj, alltså. Fidel Sierra torpederad av The Boss, men han var bra att ta där, Fidel. The Boss är en snabb fight. Ja, grejen var att Sierra prövar ju då och slå ut Bossman, brottas ut honom, det kan han inte. Vi ser här, det är den här... Han försöker, var på gång ett tag. Ja, Sierra försöker se på en pile driver. Just det, men då torskar han i en styrkemätning där. Sen plockar, det är lite av din variant, har stött på repen, plocka upp liran och så ner. Ja, det blir en riktig pannkaka. Alltså Big Bossman torpederade Fidel Sierra. En bra fight. From the Boss. Meter Maid. All right, fans, you've just seen him in action. Most impressively, I might add, Boss. In World Championship Wrestling, there is a man who has a bone to pick with you. He is Vader. Oh, you know what makes me sick? It's guys like Harley Race, big man like Vader out here whining and crying, saying that justice is blind. Justice is not blind. It's long overdue for trash like you. As far as that match goes between Flair and Vader, I called it right down the middle. Vader doesn't think so, Boss. Oh, I can point that out. Oh, he made the mistakes when he put his hands on me. Tried to take the law in his own hands. He found out that the law fights back with a vengeance. Bottom line is, I've got to do something about Vader. I've got to do something about Harley Race. For every man, woman that believes in law, order, and justice, I'm gonna kick your butt. No matter if it's spring brawl, in the parking lot, in the dressing room, in a restaurant, in the parking lot, it don't matter at all, boy. You want me? You got me. I'm 6'7", 330 pounds, and I ain't hard to find. All right, apparently we have got Vader snapped. Hold on. Fat-headed redneck! People call you the Boss! You recognize yourself as the Boss! Well, let me tell you how Vader recognized you as the boy that you are. And that's exactly how I'm gonna kick your butt all over the ring, just like a little boy. That's right, brother. I want you in the ring. I want my hands around your neck. Cause let me tell you something, boy, you ain't big enough, you ain't bad enough, and you ain't man enough, cause you're looking at the man. Bottom line is, Harley Race, Vader, you're gonna serve nothing but hard time. And we're right back. Don't go away. Ja, vi är strax tillbaka. Vi ska bara ta en kort paus och då är vi tillbaka med Arn Anderson, The Enforcer. Då är vi tillbaka med Arn Anderson mot Big Rogers. Bruno? Ja, det ska bli intressant att få se Arn Anderson. Det var den här killen som Sid Justice, eller Sid Vicious, gav sig på hög ner på ett hotell i England. Ja, det var... ja, de höll väl på hög lite båda två, Frank, va? Nej, det var från en sida och det var en ganska ruskig historia. Arn Anderson då, som kallas för The Enforcer egentligen, är en mycket duktig professionell brottare. Allsidig, kan väldigt mycket. Och, har han någon amatörkarriär? Det vet jag inte, men han har hållit på det länge i alla fall och är väldigt erkänd av publiken runt om i världen. Hörru du, Big Jim Rogers har visst en karriär. Han gjorde reklam för kokosbollar förut, bara genom att visa sin kropp. Men Arn Anderson, det är en godding eller badding? Nej, han är good guy. Han har varit bad guy då, men har ändrat skepnad. Men han har inga med nu efter att Justice försökte torpedera honom. Han högg honom 30-40 gånger med den här saxen, eller hur var det? Ja, jag tror det var 22 gånger han träffade, för att vara exakt.
Och BGM Radio, du, honom får aldrig hamna under, du vet, och det kan du dö av någon transpireringschock där från hans sida. Annars tycker jag att jag har sett de här loserna i VCV, de har varit vältränade de flesta, tänk. Ja, de satsar på bra killar hela vägen där, och det finns ingen pruttman på den budgeten. Ja, de försöker föra in mer sport, mer atletisk även på de här loserna. Hör du, Arne Andersen, specialgrepp? Ja, han har så brett register så att han tar vad han kan. Jag tänkte om han har någon avslutning eller någon special Andersens hammer eller någonting. Nej, det kan bli vad som helst. Bruno, rankning på den här gubben, har vi någon sån? Ja, han hör till toppen. Han kanske hör till de 15 största i alla fall. Har han haft något bälte någon gång? Han har haft ett och annat bälte. Okay. Och han har haft bälten i WWF också. Jaha. Så att det här är en kille som har hållit på länge och är bra kille alltså. Se vilken teknik han har, vilken timing. Och duktig professionellt, han jobbar på samma spot då på killen. Han, hela tiden är han ute efter knät. Det var det här en kille som var med på samma tour som dig i Tyskland? Nej, han var inte med. Men det är i alla fall en av de här toppgrubbarna i det skiktet som de kör på. Ja, det är det. Och han blir kvar i VCV nu, tror du? Ja, det räknar jag med. Han blir kvar här. Han har kört länge i VCV också. Nu den sista vändan. Hörru du, han här Big Jim Rogers. Det är ingen som jag talar om för honom att han inte ska halsa i sin 8 liter matolja varje dag. Och hans fysik är inte att leka på. Ah, där gick han på en sänkare! Ja, nu tyckte jag att Arne Andersson gjorde något tecken för att han ska avsluta matchen här. Ja, tack. Oj, snygg grej! Rodgers gick med bra där, Franka. Ja, det var en DDT. Jo, men han rullade över snyggt. Men han stötte faktiskt huvudet ner i backen. DDT, då är det nästan ansiktet som ska ner i backen. Ja, men så länge de kallar det för hela huvudet då egentligen. Ja. Det blir som en liten knockout. Den såg ganska stum ut den där, så att... Ja, han gick runt snyggt där, Big Game Rodgers. Han kanske inte hade något val, vi ska se. Ja, vi ser nu. Titta här, det är alltså... Rakt ner med huvudet. Det är inte ansiktet som är i backen. Ja, han går rakt Och slask oss och så runt där med geléhallonet Big Jim Rogers. Ja, det är bra gjort. Han är kraftfull, Frank. Ja, det var en ganska bra match, men det var inte så märkvärd motstånd heller. Men Arne Andersson torpederar Big Jim Rogers utan prut. Här är en skum företeelse. Han är alltså Johnny B. Bad Bruno, men är good. Ja? Han är good guy nu, men det är inte så länge sedan han var bad guy. Aha. Och alla liksom bara hatar honom. Du ser, han har lite så här fikus. Jag tänkte säga det, att där han verkar ha rymt från någon gayklubb någonstans där. Frankan, den här gubben, det är bara en image det här, så du vågar resa ihop med honom. Ja, det vågar jag. Nej, men faktum är att Johnny har blivit väldigt populär i sista... halvåret, ska jag säga. Och har han varit Johnny B. Bad länge alltså? Ja, han har varit, fast han var bad guy från början. Jaha. Men nu har han ändrat och har bara varit med i 3,5 år, men är väldigt duktig brottare då. Alltså det är en bra brottare? Ja, jag tycker att han är helt okej. Okay. Ja, det jag har sett ut honom så är han väldigt bra alltså. Vad säger vi där, Bruno? Det du har sett, är det akrobatisk, kraftfull brottning eller...? Ja, det är mycket dropkicks och det här är mycket, det händer mycket det, och så han är bra att spela på publiken också. Okay. Så har han armdrag då, som är... Armlägg? Armdrags. Jaha. Armkast, höftkast. Ja. Sen har han en flygande head scissor då som han brukar hoppa upp och så svinga runt och dra runt på den. Vi ser om det kommer i den här matchen. Hur gammal är han, Frank, vet du? Nej, jag vet inte det, men... Han är vältränad pojkar. Ja, ser jävligt välbyggd ut. Verkar bra. Ja, där rullar runt. Upp. Nu är det ringdans. Ja, där har vi ett armkast. Ja, det var ett enorm drag. Han möter Garfield Quinn. Som har samma dietist som Big Jim Rogers. Där gick han runt en snygg grej, Frank. Ja. Han är snabbare, han rör sig bra. Du har inte mött honom någon gång? Nej. Jag tror att det kommer upp en sån här klass mot en sån här gubbe, då tror jag, Frankan, att då kan du bli kanonfighter för dig. Så här har du en gubbe som kan matcha dina brottningsskickliga. Men det kommer ju bli så att Frankan kommer få möta bad guys i första hand, så det... Ja, det kommer att dröja när vi möjligtvis kanske kommer att tagga ihop. Jaha,
Men nu kan ni göra det. Oj, oj, oj. Titta. Flying head. Oj, oj, oj. Mycket, mycket, mycket snyggt. Oj, oj, tjusig. Han har varit boxare förut. Och där såg vi. The kiss that doesn't miss. Ja. The kiss that doesn't... Vad håller du på med du? Han har ju sin... Det är hans kyss då, den här smällen. Örfilen som han avslutar sina matcher på. Kiss that don't miss. Frank, du nämnde något om att Johnny Bivell hade varit boxare. Ja, han har 58 segrar utan 60 i Golden Glove då. Så han var ju... Ja, som amatör. Ja, ja, så han var duktig. Och gjorde han någon proffskarriär där eller gick han direkt på wrestlingen? Ja, han gick direkt på wrestlingen då när han fick chansen. Nu ska vi se avslutningen här, Frank. Ja, det är inte längre. Vi ser den här Patsy som han gör. Ja. Och Garfield Quinn. Ja, där har vi den här kysten som aldrig missar. Ja, det var ju en avslutning, men det var ju grejen innan där som var så enormt effektfull. Vi ska i alla fall säga att Johnny Bivell imponerade, för det var ju kanske inte det bästa motståndet, men det var snabb, effektiv brottning och dessutom ett härligt agerande i ringen. Mr. Excitement, he is Johnny Bivell, and I don't mind telling you, this capacity crowd on hand this week here on Worldwide, certainly behind you, Johnny. You got a hot ear going, so to speak. I tell you, me and Gene, I came to WCW, I'm approved to everybody, I'm more than just a pretty face. And I'm here to win titles. I'm working. Take a look at this. Recently, your fan club showed up, and guess who? None other than Jane Fonda. I'll tell you something, Gene. I've been training with Jane. She's been doing aerobics with me. And I'll tell you, Ted just can't keep up with me and Jane. Because I'm a bad man. Couple of other people at World Championship Wrestling that can't keep up with you. You've got some titles on the back of your mind. I know that's something you'd love to get your hands on. Well, I'll tell you something. Stunning Steve Austin, Lord Steven Regal, Rick Rude. I'll tell you, these guys, winning titles is one thing, but kicking some booty with my tuna fruity is another. Because those guys deserve what they got coming to them, Gene. All right, he is one of a kind, Johnny Bivell. He's got some big plans for 1994. What was that? Give me that tutti frutti gimmick again. I like that. I'm going to kick some booty with my tutti frutti. Okay, Johnny Bivell, and stay tuned. We're going to be back with more WCW Worldwide when we rack them up. Stay tuned. Ja, det där var Johnny Bivell. Vi tar en kort paus och är strax tillbaka med en top tag team fight. Då är vi tillbaka på arenan och då ska vi få se en lirare med häftig andedräkt, Bruno. Ja, han har ganska stark andedräkt den här. Det är alltså The Dragon, Ricky Steamboat. Och han möter? Han ska få möta Brian Anderson. Det är kanske någon släkting till Frank, jag vet inte. Nej, däremot Brians pappa, Ole Andersson, var en mycket duktig bad guy. Och sonen försöker leva upp till farsans rykte. Ole Andersson, det känner jag faktiskt igen, för jag var ju halva redan på 70-talet med wrestlingtidningar och det var en bra gubbe. Ja, en bad bra gubbe. Hörru du, vad säger vi om den här andedräkten där? Det påminner ju om mig på en söndag morgon. Men du, Ricky här, kan han brottas också? Ricky kan brottas väldigt mycket och är väldigt teknisk. Har många år i branschen, 18 eller 19 år. Han har gått 5000 fighter. Och en good guy? Ja. 5000 fighter? Och du är inte speciellt tung. Vad kan han väga? Är 95 pannor? Ja, han väger... Det här är nog på 105. Ja, han ligger nog en hundring. Hundring, ja. Han väger 220 någonting. Bruno som är rankningsexpert också, har vi någon rankning här på någon annan? Ja, han är högt rankad, han är på mest populära, så ligger han för tillfället på 50 plats. Men jag ska säga att jag tycker han är skittråkig, alltså The Dragon, Ricky Steamboat. Det är ju jag som ska vara negativ i den här branschen, Bruno. Hur går det här nu då? Han spelar för mycket på det här. Han är familjefadern, den stolta och det är det här USA och hela det här köret. Det är för mycket sånt. Det är lite häxa-syndromet då. Usch. Men han är betydligt bättre brottare än Hexo. Det måste jag erkänna. Men du menar att han är en bra brottare men att hans profil är lite tråkig då? Ja, hans profil är tråkig. Och då är han ju nationalistisk, då är han antagligen dödpoppis. Den här andra gubben, Brian Anderson, har vi någon rankning på honom? Ja, jag tror att det finns någon rankning på honom än, för att han är ganska ny och grön. Men däremot så är han... Oj, mycket snygg grej där utav honom. En belly-to-back suplex. Han är tuff.
Han har redan fått rykte om så var jävligt styv i ringen. Så. Alltså han är en hårding i ringen? Ja. Han ger inte bort någonting Nej, och så frivilligt? Ingen som, han gnäller inte för blod heller, utan han kan ha en bra framtid. Hur gammal är han? Ja, han är 26 år. Och The Dragon var? Han är... Dragon är nu över 40 nästan, ska jag säga. Det kanske han inte är, men han är bra gammal. Vad är det för snack? Nej, men... Fan, här sitter man och är 41 bast. Han är inte över 40, men han är bra gammal. Ja, men grejen är att här har du en längre livstid. Ja. Men du kan även se på boxningen idag, så har folk blivit äldre. Det är liksom att ändrar man träningen och sköter om sig så kan man vara längre. Men har The Dragon någon specialavslutning här? Ja, han gör också... Han brukar göra mycket grejer från toppgreppet. Ja. Det har jag sett i WWF i alla fall när han var med där. Vi får se, vad har vi här? Ja, det är side suplex då. Det var nästan belly to back som man kallar det. Men det är ju en, man ska säga Brian Anderson, det här är ju inget lik om den bara avverkar, för det är ju verkligen en duktig brottare. Nej, det här såg inte domaren att han... Tog tag i brallan där, va? Ja, och det är egentligen inte tillåtet då, för att man får inte dra i tightsen då, eller... Det är hans specialitet då, hans chops då. Lite martial art-aktigt då. Ja, han ska vara lite. Ja, det är... Han är asiatisk. Nej, jag tänkte säga, han ser ut lite som han har någon pingespelare i släkten. Mm. Och nu är det en dykning på gång här. Jag tror han slår en i huvudet. Ah, ja, snyggt! Roterar det! Vad kallar du? En flying crossbody då. Flying crossbody. Och The Dragon. Ricky the Steamboat Dragon. Ja, jag tycker att det var en ganska hyfsad match då. Ja, Brian Anderson, det var ett bra motstånd. Ja, det var ett bra motstånd utav Anderson, speciellt skulle jag vilja säga. Dyket där, rotera. Och jag har noterat att det här var ett hatobjekt för Bruno. Men han avslutade snyggt, The Dragon, och spöade Brian Anderson. Dags för kvällens huvudmatch, och det är en tag team fight, Bruno. Ja, och det är en specialmatch också. Vi ska lyssna på domaren här. Jag vet inte, nu kanske han bara presenterar vilka det är som ska vara med. Det är alltså Dustin Rhodes och Brian Pillman, som kallar sig för Flying Brian. Och Dustin Rhodes kallas för The Natural. Och det är good guys. Det är good guys där, ja. Dustin Rhodes, det är ju Dusty Rhodes son. Ja, Dusty Rhodes, han var ju mycket stor på 70-talet. Och det här är alltså grabben. Och grabben är mycket bra. Ja, det var väl Dusty också, man var alltid så fet. Men Dusty, han, jag tror han var världsmästare 3 gånger. Du hörde alltså Chicken Suit versus the Title. Det är så här att motståndarna till de här två, det är 2 mästare. Vi har Lord Steven Regal här, som är TV-champion. Och Stunning Steve Austin, som är US-champion. Är de bältena på spel här, eller hur var det? Nej, inget utav bältena är på spel. Men det är så här att om Dustin och Brian, om någon av dem skulle vinna match och få pinfall på de här andra killarna med bältena, då har de försäkrat sig om en titelmatch. Ja. Men det blir tvärtom då, att någon av de här killarna med titlar får pinfall på Dustin Rhodes eller Brian Pillman, då ska någon av de två ta på sig en kycklingkostym. För att förnedras då, givetvis. Jag vill inte höra något mer om sånt snack. Vi ser det här kycklinghuvudet som han måste ha på sig till slut. Jag trodde vi skulle bli av med det där när vi dumpar VVF med de här doink på det här. Så vi spolar det. Frank, har du några personliga erfarenheter av någon av de här killarna? Ja, det... Har du mött någon av dem? Nej, det har jag inte gjort, men jag har sett dem mycket då. Flying Brian är ju en akrobatisk brottare och... Har du tränat ihop med någon av de här killarna? Ja, det har jag gjort. Och Dusty Rhodes då, han är ju också väldigt teknisk och bra. Men de får ett jäkla hårt motstånd här utav... Det är 2 toppbäddingar det här, va? Ja, Regal och Austin är duktiga brottare också, så det här är ingenting gratis. Jag ska säga att de här, alla de här 4 här, de är rankade bland de 10 bästa i WCW. Har vi något på most hated där på bäddingarna? Ja, vi har Brian Pillman, most popular i 3 och Dustin Rhodes 4. Oh. Och samma sak med Steve Austin i 3 på most hated och
Lord Steven Regal är fyra på most hated. Okej, okay. Och den här Lord Steven Regal, det är alltså en engelsman, en genuin engelsman. Från Blackpool. Ja, stämmer. Nu ser hur han brottas, jag menar han är otroligt duktig. Segal menar jag, ja, Regal. Ja, Regal, ja. Så det var enkelt att göra allting, men han... Men han är inte så enormt välbyggd, tycker jag. Lång och lite makaroniarmar. Runt där, plocka upp, skicka iväg. Ska han hämta upp? Ah, där åkte han på en blåsning, va? Ser du? Ja, jag vill bara säga en sak till. Vi har Flying Brian Pillman som är inne här nu då. Ja. Han och Stunning Steve Austin som inte är inne för Bad Guysen. De var alltså tag team partners för inte så länge sedan. Och det stora intresset på den här matchen är att de två ska mötas någon gång i ringen. Var de taggare som good eller bad då? De var good guys då. Och sen har alltså han Steve Austin bytt sida. Stämmer inte det, Fran? Jo, det stämmer. Det stämmer. De är verkligen hund och katt nu. Så det... Det ska bli intressant att se det. De har alltså ett upplägg där även på en singelfight de två. Ja. Och det är väl lite av de uppbyggen också, Frank, där när de har jobbat ihop och varit polare och blir oense. De där grejerna kan de bygga mycket på. Titta nu på vad snyggt han gick upp där, Regal. Och nu står de i ett double hammerlock situation som bryter här. Mycket teknisk brottning som... Ja, han har ju börjat i England och där har de ju mycket... Det är nästan ingen gimmick, men det är mycket brottningsskicklighet där. Ja, men nu blir han ut... Eller, var Pillman smart här och... Han luggade in där i någon... Ja, vad har han för grepp? Det är huvudlås eller vad ska jag kalla? Ja, ett huvudlås. Eller... Ja, han fick upp han ner, ja. Men nu taggar han... Det var en tagg, ja, till Dustin Rhodes. Det är lite ovanligt att de kommer in som good guys och börjar slå med knyttnäver direkt. Ja, jag tänkte fråga där. Det är lite bad trick så. Ja, men de möter ju bad guys så då är det mesta tillåtet. Det är det jag har försökt förklara för HA i flera år här, att är man good guy och slår någon bad guy på en ful guy så är det okej. Okay. Ja, det har inte jag förstått, men det verkar tydligen så. Och mina polare, de badingarna, de får inte göra. Ah, bra! Ja. Och han är ganska lång och tung, Dustin Rhodes. Ja. Han är mycket längre än farsin. Ja, och inte fullt så bulkig, men han är bra tjock han med. Men vilken höjd han hade i dropkicken. Ja, han var bra spänst. Du kommer upp bra. Hur gammal är Dustin Rhodes? Jag har ingen uppgift på det, men jag tror han är 26-27 år någonting. Ja. Kanske något äldre. Men vad jag har förstått, Bruno, snackar inte du om det att farsan dammar dem av ibland och kör någon tag team fight ihop med Gal? Ja, nu var det väl något år sedan han var, visste sig ringa idag, men det har hänt att han har kört tag team ihop med sin son. Ja, nu får de förstärka ringen om det ska hända igen. Ja, han väger väl några hundra ton. Men nu stod Steve Austin utanför och gav honom ett knä när han åkte i repen där. Ja, ja, tjuvdöja där. Ja. Och så har de också gjort en tag här. De har gjort en tag. Oj, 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 torpedera den här grabben. Dustin får fladdra där. Stunning Steve Austin här, han är väldigt brutal. Han är som en terrier. Han ger inte mycket tid. Utan han... Och det här Flying Brian och Steve Austin, de har inte varit inne ännu tillsammans. Nej, de har inte varit varandra. Utan, och det är det publiken väntar. Ja, precis, det bygger ju ännu mer på det. Det ska ju dröja. Det blir antagligen det sista vi får se. Ja, det var inte någon mygel där vid ringrepen. Nej. Kör med Parker fram och tjata lite. Ja, jag trodde han var där fram och drogen, men det var han. Stunning Steve Austin, han tog ju sin US-title ifrån just Dustin Rhodes. Jaha. Så att de har väl lite upplägg ändå, de här. Det finns väl sinsemellan allihopa, de här fyra. Kolla nu, titta på dem under armslagarna. Ja, bra gjorde han. Han är från Regal. Jo, men han tajmar bra. Han är rutinerad. Jag vill se han göra några mer grepp. Ja, där, ner och så en upprullning. Nej. Och har han här med strypning, Franking? Ja. Det är inte det... Ja, det är inte tillåtet. Ser du på dem? Jag gillar dem. Han har bra drag i dem där. Det är en riktig yrkesman. Det är samma sak som du inte tillåter med knytnäven. Då slår han underarmen istället för en underarmsapplikat. Ja, han är duktig för det. Grejen är att man ska inte göra saker man inte kan eller man har timing för. Som man inte bemästrar. Men jag tycker att Dustin Rhodes är en bra aktör i ringen just nu. Han agerar säkert, men
Jag var impad av den där höjden han hade i dropkicken. Ja, men han har fått lite stryk nu också. Oj, det är klart. Nu ska vi se om man kan göra en tag här också. Det vet jag inte vad han gjorde. Ja, han gjorde någon sån här facelam-variant var roterad. Nej, det är en av hans specialgrepp. Dra dem på huvudet så. Oj. Åh, en riktig örfil. Ja, det har vi också snackat om många gånger. Det går ju inte att fejka en örfil när den låter så som den gör. Nej, den svider. Men det måste vara riktigt svider. Men det är inget knockoutslag då. Men det nej, men det väcker ju upp en eller annan. Ja, det gör det. Här ser du, jag gillar dem där. Ja, han har bra timing. Ja, det ska man dra på en till nu. Nej. Dustin har fått mycket spö, men det är... Nu är det mycket hot tags här, nu är det in och ut hela tiden. Men nu luktar det väl snart att det ska bli flying blind mot Steve Austin. Ja, precis, att de tröttar ut Dustin Rhodes här nu och så lyckas han få en tag det sista. Ja, så kommer han in som en garning och... Oj, ett totalt missgrepp där. Mycket snyggt utav Steve Austin. Som totalt havererade alla mjukdelar south of the border där. Det är den där prylen, jag tror att han kan glömma det där med barnafödningar och grejer. För nu, det där måste ha varit Frankan, det där var ett halvt kastrat. Ja, nu blir det fire här. Och då väntar vi på... Där, nu är han inne. Backdrop på dropkick och dropkick. Oj, vilken höjd! Och nu har vi Flying Brian och Steve Austin. Vad håller han på med nu då? Dubbelskalle, ja. Dubbel headbutt, ja. Och Austin backar lite, men vad händer? Han lurar, han drog han i brallan då, så han åkte ur ringen. Han sålde och bad om nåd och så släppte han av och då blev han lurad. Men nu är det inget... Nu får vi se någonting från toppöpet här. Jo, men han har inte taggat. Det är fri svinging. Åh, vilken höjd! Det var den high cross body igen. Vilken höjd! Åh, här är det slut! Ja, jag tycker det är lite tveksamt för jag tyckte inte han var den legala mannen i ringen. Och det ska nej, han hade aldrig taggat den. Nej. Ja, men det betyder alltså att Brian Pillman har fått en titelmatch om tv-titeln mot Lord Steven Regal. Ja, det måste det bli. Men det där var snyggt. Det är snyggt, ja. Mycket snyggt. Det är lite att förklara här och vi ska ta det i studion som får Bruno och Frank reda ut det. Ja, jag har ju snackat om att det är mera wrestling och mindre gimmick här i WCW, men jag är orolig. Jag vill inte se Frankan i en sån här kycklingrygg, Frank. Nej, det är inte risker för det. Nej, det finns ingen risk i mitt fall. Men vad säger mamma Randy om du kommer joggande i den här kycklingsviden? Hon säger att det är förmodligen okej om pengarna är rätt. Ja. Bruno, vi har en ny fight med Frank. Är det något mer du vill snacka om innan vi kliver på? Ja, vi ska ju få en titelmatch nästa vecka nu. Mellan Brian Byrne Pillman och Lord Steven Regal. Jaha, det var alltså kontentan av det? Det var kontentan av den här matchen. Och du kan väl säga att det är bra brottning här? Det är bra brottning, ja. Mycket bra brottning. Det här är ju, alla de här fyra killarna är ju toppgubbar. Ja. Frankan, du möter nu nästa fight här nu som vi får se. Ja, det är Coconut Savage. Det är uppmjukningar, men det är rätt, de är mer välbyggda de här loserna än i... Ja, nej, grejen är att du får inte ge bort någonting gratis för att pröva att äta upp det, utan du får vara skärp. Då fastnar det där. Ja, men man får hålla dem då på avstånd och så vidare. Men när jag väl får tag i dem så brukar jag dunka och slå. Så, ja. Ja, det är inga nyheter när det gäller Frank. Vi ska få se ännu en fight med Frank och med hans high-flying-grepp. Över till arenan. Ja, dags för Franks andra match. Och det är mot Coconut Savage. Spännande, Bruno. Ja, vi ska alltså få se Frank Andersson igen. Vi har en kokosnötsvilde. Ja. Kan vara en luring. Ser hård ut. Kanske lite... Han ser ut lite grann som de här andra swamhawkerarna vi hade, ja. Headshrinkers. Precis, lite headshrinkers och de är mycket välbrottande. Frank började försiktigt i förra fighten. Vi ska se om det blir något liknande. Han försöker vara lite artig där, men det är en bus. Han möter en kubik.
Han kvar samma ja, han lurar han där. Ja, han fick tag i benen, Bruno. Ligger lite raspigt till där. Ja, lyckats hålla runt honom. En riktig köttbulle där. Men stark. Det är en sån som är svår att få dö på. Aj, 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 aj. Och ska han rulla han? Rena grekromgreppet. Det var en riktig, riktig snörgrabbe. Men där har han fått en koppling på han. Ja, han lyckas han få tag på grepp. Bruno verkar vara en ganska svårbrottad kille. Ja, det verkar vara svårt att få grepp på honom. Han ja. Antagligen så svettig och... Ja, och sen har han ju någon obeliskform där. Det här måste vara omöjligt att slå något på. Där fick han ta ett bengrepp istället. Jag tvivlar på att han kan slå några sån här suplex på en sån här gubbe. Och där hissar han upp brallorna. Kände sig lite förlämpad. Jag vet inte om han gjorde tecken för att Frank hade tagit i byxorna på honom. Jaha, kanske. Han ser ytterligt förnärmad ut. Som jag sa, jag tvivlar starkt på att Frank kan få in några av de här surplexgreppen på den här. Här åker han på en annan näve här. Nu åkte han på 2-3 smällar. Oj! Och så ett par örfilar. Och så ett knä. Det tog högt, tack och lov. Efter av alla kvinnor i Sverige bevar på den där grejen. Och undan, snabbt, plocka upp gubben. Ja! En roll-up. Nej, han tar sig ur. Nej, det går inte att hålla fast den här killen. Nej, yeah! Oj, oj, oj! Underbart grepp! Vilken höjd han fick på köttbullet. Och han har kopplat upp han igen. Coconut Savage vet han vad det är. Där bryggan avslutar på sist, va? Snyggt! Mycket snyggt, då. Härligt. Och det var en svårbrottad gubbe. Kanske inte var så hög kvalitet på han, men han var svår att få tag i. Men Frankan dundrar in sitt specialgrepp och slaskar ner Coconut Savage rakt i backen. Och ännu en seger för Frank Andersson. Här ska vi få se avslutningen. In där, lugga honom där. Han lyckades lura honom och så gjorde han en roll-up där. Ja, men det var inte avslutningen det. Nej, den kom ju han ville nu. Och vilken höjd vi får se. Runt där och ner. Vilken höjd och vilken sträck på vristerna. Alltså ännu en seger för Frank Andersson. Han imponerar. Coconut Savage torpederad av Frankan. Men han hade vissa problem med den här äggformade kroppen. Vad säger Frank? Ja, han var lite kort då, men... Faktiskt en ganska bra wrestler då. Ja, och de... Nej, han brottas ju mycket på benen också. Mm. Lite annorlunda, men det, han är från Samoa Island, så de har ju lite den här japanska stilen, men... det gick ju bra. Är det några grepp som kommer utvecklas? Jag tjatar ju om de här Frankensteiner och dropkicks. Nu är ju de här utmärkta suplex-grejerna och det är höga ja, men kast, men... En Frankensteiner på honom, då vill du inte hoppa, vet du. Nej, då står han kvar och du rycker bort höften och dyker åt andra håll. Ja. Nej, men det... Har du några mer specialgrepp i Kjolin? Ja, men du kan inte visa allt på en gång. Vi får ta det lite på en gång här. Okej. Okay. Det som saknas lite grann tycker jag är spelet med publiken också. Ja, men det är så att jag har ju varit lite mer mekanisk nu i början då. Och det är mer för att jag vill sälja min stil, men... Men i ditt fall är väl det just den grejen som, om man ska säga att det ska kompletteras något, eller bara av ren erfarenhet så är det agerandet som kommer. Det kommer. Nu har både Bruno och jag sagt att en del av agerandet kommer också med bättre motstånd. Definitivt. För Bruno, nästa vecka... Ja, vi har ju den här titelmatchen, men nästa vecka ska vi få se WCW:s svar på Bam Bam Bigelow. Vi ska få se Vader. Och han är alltså en 50 pannor tyngre, 40 eller? Ja, 204 kilo eller någonting. Och lika rörlig som... Ja, nästan rörligare. Nej, vi säger lika rörlig som Bam Bam Bigelow i alla fall. Alltså, nästa vecka, två nya Frankfighter. Frank i studion och så får vi se den här 205 kilos gubben som är lika rörlig eller rörligare än Bam Bam Bigelow. Vi syns om en vecka. Missa inte det.